Vad gör du? Är du ute i naturen och går? Ja, vi är en promenix. Är du med någon vinkelkap eller? Nej. Ja, men. Tyvärr inte. Hör du, vi är ju här så här, special guests idag va? Ja. Ja. Här har vi en av förbröderna Käser. Hallå, hallå. Hallå, vad ska vi hitta på för kul idag? Idag är det speedway. Är det? Jajamän. Vänstervarv eller? Ja, ja. Nästa. Hoppas det. Fyra snabba. Fyra snabba. Snabbast vinner, 500 kubik, inga bromsar. Inga bromsar. Inga växlar. Inga växlar. Inte ens ett friläge fick de stackarna. Nej. Det är hårt. När man startar mot gummisnugg, då hade det kunnat varit en stålribba istället, eller hur? Ja. Ja. Var är vi? Hallstavik? Hallstavik, Kudensi Arena. Jag tror den hette Käser Arena. Nej. Inte än. Inte än. Ja, det är nästa år. Ja. Grymt. Ja, men det här blir kul. Kul. Det är skitkul. Ja, vi kör på. We'll be right back.
kaffe idag. Ta del av elitseriemötet Bauhausligan mellan gästerna, indianerna från Kumla och hemmalaget Rosefriggarna. Men ni sjunger inte, grabbar. Din sol, din himmel, dina änder gröna. Du tronar på minnen från fornstora dag. Då är att ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och du blir vad du var. Ja, jag vill leva. Vadå inte nöjd med starten? Jag tyckte det såg skitbra ut. Det var ingen som tjuvade, men då blir det omstart liksom. Fast det hände ju någonting med hans håll här. Ah, myglar bara.
Mätsvingen till lika det första avsteget. 5 poäng! Sidan toaletten. Det är någon som saknar en skylt och säger öppna inte. Nej, den är låst. Men man är nyfiken man blir vad som finns där. Men, men. Ja, vi får gå ut här. Så har du flames på bilen? Flames. Flames? L-flames. Observera att det är lite flakes silverfärgade. Ja, det är stenhård. Så det här är streetwick-resen alltså? Streetwick-resen. Jag vill att vi också observerar de här gråa stripesna som är tema i år. Det är ju fortränder. Fortränder. Fortränder bara på ena sidan, för oftast ja, men det är ballast. Iväg, det är ballast. Så vrider sig bilen. Ja. Så det där är liksom, så väger upp vridet liksom när man... Men alltså normalt då så lyfter ju en bil... Här ja. Här. Precis. Och då har vi satt dem där... Och då kommer greppet på fartlinjerna, det är liksom tanken. Ja, men det är bra. Så har vi även då, eftersom det kommer vrida sig uppåt. Så när de kommer med drönare så ser man kassen. Ja, det är tredimensionella, ser du det? Det är bucklar. Stabiliseringsfena. Ja, viktigt. Roder kallas det för. Ja, precis. Ja, det är grymt. Så. Men inga fartränder på rutorna. Nej, vi ska ju ha... De ska vi slå ut. Ja, har ni slå ut? Kör utan rutor. Ja. Det här är titan, bara för streetwick. Det är hårt, ja det är hårt. Ja. Ja, den här är snabb. Sen är det ju vanliga handtag och sånt där liksom, så att man ska kunna bruka bilen. Det är bara trappor va? Ni kliver ju lite. Nej, det här är vanliga. Det är vanliga. Det där är trappor, det ser man, det är inget hål och sånt där. Nej, just det. Men här är helt vanliga så att man kan komma in ur bilen säkert. Så den är lite tyngre på vänster sida. Ja. Så får vi ju Goodyears speciella streetwick. Outside är ju viktigt. Vi är outsiders. Ja, just det. Ni är outsiders. Och då tänkte vi, det finns ju sådana med vit text. Ja. Jag tror inte det kommer gå igenom besiktningen. Nej. Så vi körde de här. Ja, det är rätt. Men det är 2,45 i bredd. Är det ni ska åka? Ja. Nej. Jaha, det är det. Det är optimalt. Speciellt Lindesberg vet jag. Om våra räcker. Ja, de är utprovade på Lindesberg. Ja, men det är schysst. Så, det är våran hemmabana kan man säga. Ja. Ja, ja. Så ni stannar där hela veckan? Eller? Ja. Ja, det är väl där det går. Bland annat? Ja. Ja, ja, men det blir bra. Grymt. Nej, den blir fram. Den blir cool. Och som jag sa, med två vita lyser, då drar du bara. Då är du plattan i mattan. Ja. Fan. Eller så väntar du på grönt, men det är upp till dig. Och kom ihåg att stänga av AC:n. Ja, det ska du komma ihåg. Och Magnus skulle fixa en lapp där till dig. Ja. Det är typ 10 hästkrafter och så slipper man vattendropp. Kommer hänga i buren här liksom. Glöm mig AC:n. Ja, just det. Ja. Och buren, den monterar ni nästa vecka, eller? Ja. Den är väldigt diskret monterad nu. Ja, bur bakom. Han har buren utanpå här. Han har buren bakluckan. Det är halfback. Och är det hundbor? Eller vadå? Nej. Nej. Åh, oh, wow. Här händer grejer. Automatiskt. Nej, det där är ingen... Sporthjälm. Ja, hjälmen är med. Sen är det hårsrubben så här då. Men det är ju grymt att den är kittad och klar med både torkpapper och... Prutten när man kommer upp i 300 år. Hårsrubben. Det är fantastiskt. Gonna be great, eller hur? Det blir perfekt det här. Är det du som kör? Det är jag som kör. Oh, det här blir awesome. Ja, det blir awesome. Grymt. Och LED-belysning in i bagage room. Ja.
Ja, vad det är 300 poäng extra. Race. Sen kommer vi även ha med lite grejer, så att är det någon som behöver hjälp på vägen, ja, stanna käsebilen, då finns vi där. Ja, för Johan undrar vem som skulle införskaffa våran fläskfilé, oxfilé och det hela, alltså... Magnus. Magnus var det. Vi ringer dig. Våra crewchief. Ja, crewchiefen. Fan, jag inblandade allt. Ja. Är du som plånboken? Ja. Är det han? Ja. Okej, okay. Bra. Han var skitsnyggt. Ja, det kan man också göra.